Låna bollen då. Anton, du är bäst. Anton är så duktig. Och han är fan min framtid. Och han åstad på att göra de där grejerna, vet du. Men han gjorde här, han gjorde så här tunnel så där, vet du. Åh, fan, det är så jävla coolt. Han är fan bäst den. Ja, han kommer ju fan bli värst. Jag ser upp för dem, ja. Och jag med.